Hej. Jag heter Staffan Hjalmarsson, jobbar som kulturutvecklare på halvtiden ungefär och konstnär på andra halvtiden. Jag kommer själv från någon sorts samarbets, eller om ni som känner till konsten, en sorts relationell konst från 90-talet. Har vi jobbat i den geggan i 10 år ungefär. Och jobbat ungefär 3-4 år med att utveckla den här guldspångsmodellen som sakta men säkert börjar ta form. Jag ska prata ungefär i 15 minuter. Jag kommer köra vissa saker relativt snabbt, men det finns också en del på nätet och jag finns också på telefon och mail. Och fax också, eftersom vi är en kommunal förvaltning så faxar vi en del. Jag ska försöka prata om det här publik kring och intressent. Eftersom vi är en kommunal förvaltning så kan vi ens benämna våra invånare som publik. Eller våra medborgare eller våra skattebetalare. Och sen ska jag försöka visa ett dåligt exempel och sen ett fint exempel som jag tycker är intressant. Jag ska också försöka prata lite grann om något som är ganska nytt för mig som kom, det jag förstod kanske för ett halvår sedan, att vi sysslar med kulturpolitik och vi sysslar med ledningssystem. Vi sysslar med hur vi fattar beslut kring konst och kultur. Vi jobbar ju med, vi vill ha jobbat ända sedan början med professionella konstnärer och där vi också jobbar oftast väldigt direkt med konstnärer också. Vi ska jobba med ljudkonstnär nu i sommar, Johannes Burström tillsammans med Tove Skatesvoll och tillsammans med 24 kvadrat som ni också kommer att lyssna på idag. Och göra en sommarföreställning på olika sätt. Jag kan gå in på det här, som är det fina exemplet. Men jag kan försöka visa det här. Vi försöker liksom koka ner den här guldspångsmodellen, vad den är för någonting. Vi behöver inte gå in på de här målen. Men jag tycker det är intressant att försöka koka ner. Om det är två ord så har vi landat i utmaningar och lust. Och jag vet inte om ni har lyssnat på Sven-Erik Lidman. Han pratar om lärande. Så brukar han säga men motstånd och lust är liksom två komponenter för lärande eller för utveckling. Det finns en sorts motstånd. Tänker jag, i oss att testa det nya eller lära oss nytt, det har vi ju alla i oss. Och det måste också finnas någon form av lustprincip. Och lust är väldigt ovanligt att prata i kommunal förvaltning. Ofta så pratar man om att lyktstolpar ska vara raka eller folk ska åka på vägarna och sådär. Eller folk ska minska sin övervikt eller sin sjukfrånvaro eller sin frisknärvaro. Men att jobba med de här begreppen känns också viktigt, att det är där vi sysslar med. Och jag tycker det här är intressant. Det jag lärde mig ganska mycket av, eller vi lärde oss en del av när vi började jobba med egentligen en konsult som heter Hans Andrén och en konstnär som heter Anders Lindgren. Och så börjar vi jobba med det här. Någon som har stött på ISO 26000 som är ISO, jobbar ju med, jag tror att de har 18 000 standarder, den här internationella organisation. De har tagit fram 2 stora metastandarder. De tog fram 9000 på 80-talet som handlar om kvalitetssystem, alltså hur mäter vi kvalitet, hur pratar vi om kvalitet. Och på 90-talet så kom det en om miljö som heter väl 14001. Och för 2 år sedan så kom ISO 26000 som handlar om socialt ansvarstagande. Det kan bli ibland, framförallt om man jobbar i landsbygd eller om man jobbar i en förort eller om man jobbar med utsatta grupper, så kan det bli ibland en sorts hjälpperspektiv. Det är många som upplever också ganska svårt att nå den här utsatta publiken eller de som det är synd om eller som är tjocka eller outbildade eller de som är sterila, de som inte är så här i barnafödande ålder. Men om man istället hittar liksom en process att mötas, men vi möts kring att jobba med socialt ansvarstagande. Vi möts på det här sättet och vi har det här gemensamma språket. Då är det också mycket lättare att bli ett mer effektivt samtal. Oftast i en kommunal organisation så lever vi med 1974 års kulturpolitik, att det finns en stat som definierar vad kvalitet är och sen så tråcklas det ner till regional nivå och sen ner till kommunal nivå. Men nu med den här nya samverkansmodellen och hela nya idén om vad kultur och konst kan vara, så ska ju också kommunen sitta med i de här samtalen. Så vad som är bra och dåligt är svårt att säga. Och vad är en målgrupp när vi ska jobba med alla 5240 invånare i Guldspångs kommun? Och ett begrepp som var intressant tycker jag att jobba med är just att kalla dem, att vi kallar varandra för intressenter istället. Även om jag säger att jag vill jobba med de halta och lytta och liksom queer-teoretiska poeterna, så kommer jag ju få massa andra intressenter med mig. När jag säger att jag jobbar med kulturutveckling och framförallt i en kommun, så kommer ju väldigt många intressen som jag kanske inte vill ha. Jag kanske inte vill prata med den här sura 23-åringen som älskar liksom go-kart, men han vill ju prata med mig. Eller den jätteglada tanten som vill jobba med hemslöjd. Så måste man ju liksom navigera i allt det där. Man får ju intressenter. Och prata med intressenter är också skönt, för då kan man också se att men vi är också en intressent i det här. Kommunen finns ju i det här liksom hela territoriet eller det här fältet. Och ett centralt begrepp i det här ISO 26000, om ni läser lite grann om det, så är det involvera intressenter. Hur gör vi det? Hur tar vi tillvara på de resurser som finns hos alla intressenter? Och det finns också en ömsesidighet i det som är bra, tycker jag.
En ljudkonstnär behöver ju lära sig om landsbygd. Vi märker vi haft just en queerteoretisk poet som inte hittade i Hova, det är två gator i Hova, för att hon aldrig varit i så här landsbygden. Ja, men du ska gå fram och sen vänster så hittar du. Ja, men var hittar jag så här? Ja, men du går rakt fram och vänster och så kunde inte hon hitta, så vi fick gå och hämta henne 300 meter bort. För att man är så van att vara i urbana områden. Man är van att röra sig i den här, ja, men i innerstaden, i Järntorget eller i, liksom i Tokyo. Där hittar man ju. Så det finns en ömsesidighet i det här som jag tycker är också viktigt. Att vi har kunskap på den här platsen. Vi är jättekunniga kring motorsport. Vi har Sveriges bästa kickboxare som bor hos oss. Vi har ett rörkluster med 5 jättestarka rörläggare som jobbar jättemycket och jättebra på rör och VVS-system. Så har ni bra så kan ni ringa Arne Danielsson där, Hova Rör. Så det finns ju massa kunskap på den här platsen också, som är intressant. Och det som jag tycker är intressant, vi behöver inte gå in på det här, men att försöka definiera målgrupper och också för er som har jobbat med agil projektledning och kolla också på hur prioriterar vi de här målgrupperna. Eller intressenterna, förlåt. Ni hör, det är svårt. Och det här är nytt, vi har inte, den satte sig i förrgår egentligen. Och då har vi satt att den största gruppen, som vi, eller största intressenter som vi har, är de som har färre problemformuleringsprivilegium. Och det här fick jag backning på från vår socialdemokratiska kommunalråd. Att vi kan inte skriva så här, Staffan, det funkar inte. Det här är ett akademiskt språk. Och jag var så stolt att vi har hittat det här begreppet som kommer från, för ni som kan, socialdemokratisk historia. Det här är ju 70-tal, Lars Gustafsson, va? Men det var jättesvårt det här begreppet. Och då måste man hitta ett annat begrepp som funkar. Jättesvårt, man vill inte kalla de här som att de är utanför eller de som är... Det kallar man ju på mycket i arbetsmarknadspolitik, så säger man de som är i utanförskap. Men det är väldigt svårt att säga det, och jag vill inte säga det heller, för jag tänker att här finns det ju massa resurser i den här gruppen. Men ett sätt att beskriva den här gruppen är de grupper och individer som sällan eller aldrig ges eller tar möjligheter att delta i det offentliga samtalet. Och det är också en skrivning som vi har fått, som är liksom mejslat fram bland annat tillsammans med Linn Hansén, som är ju poet och redaktör också. Vi behöver inte gå in mer på den där skissen, men jag tycker också att det är intressant att kolla på det där. Och när vi kollar på de intressenterna så ser vi också att de tre målen som vi har, det viktigaste målet som börjar liksom kristallisera sig är det här att vi ska ta ansvarsfulla beslut tillsammans med andra, både i och utanför kommunens gränser. För över resurser, kunskap, erfarenheter och idéer i det här spektrumet, eller det här territoriet av 6 intressenter som i sin tur har ju massa relationer inom varje intressentgrupp också. Och lyckas vi med det här så har vi kommit jättelångt, för den lilla kommunen, men kanske vi har 2,25% eller 2,25 heltider som jobbar som bibliotekarie, en kulturutvecklare på halvtid. Just nu har vi vakans på kultur- och skolchefsjobbet. Vi har vakans på vår bibliotekstjänst. Vi har jättelite kunskap om kultur och konst i den här organisationen. Men att hitta de här systemen tillsammans med andra intressenter, så tror jag också man kan komma ganska långt. Så involvera intressenter tror jag på att det är intressant. Jag kan visa ett dåligt exempel på det, som också har några godbitar men som är problematiskt. Känner ni till Candice Brights? Men som är het konstnär kan man säga. Om ni kollar på Artfacts, som är en sorts ranking för samtidskonstnärer, så ligger hon på plats 200 tror jag av 75 000 eller sånt där. Jag ligger på plats 43 000 eller sånt där. Hon skulle komma hit, om ni läser Riksutställningens regleringsbrev från 2009, jobba med en internationell samtidskonstnär. Staten säger till. Vi får en ny nationell kulturpolitik. Regionen och staten ska samverka. Vi får ett pressmeddelande. Ni kan få den här internationella samtidskonstnären med 7 plasmaskärmar med en server som styrs från Tyskland. Den heta, ganska liksom coola, feministiska videokonstnären. Och i pressmeddelandet så står det också, video gillar ju ungdomar. Jättefint verk, gå in och kolla på det. Her, en avancerad klippning av Mary Streeps samtliga framträdande som skådespelare, där man har kiat ut hela all bakgrund. Och så spelar hon mot sig själv. Det här var en del av biennalen också, hon ställde ut här, internationella konstbiennalen. Den kom placerad i en lastbil från Riksutställningen med 49 pneumatiska pumpar. Kostar ungefär 5-6 miljoner. Och det är skitbra.
att visa samtidskonst rörlig bild. Men när man läser de här pressmeddelandena, när vi börjar samverka tillsammans, så ser vi är ju jättelångt ner i en hierarki. Här är ju staten och regionen som ska liksom kuckelimura och tillgodose sina intressen. Men våra intressen, vi gillar någon Candice Bright, så gillar vi så här separatistiska, feministiska strategier, gillar vi videokonst, eller vad finns det för pågående samtal om rörlig bild? Den typen av samtal kom liksom aldrig igång i det här. Och vi kommer också in väldigt sent på banan. Vi involveras som intressent väldigt sent när kultursekretariatet och Riksutställningar då, eller staten, ska samverka. Och det är ju svårt för alla, men jag tänker, och någonstans tänkte jag, min magkänsla var, men någon är ju så här kär i Candice Bright, för hon är så här ascool ju. Henne vill man ju vara med. Och mycket riktigt så var det en som var kompis, när man så här rotar runt lite grann, så är det någon, men det är för att hon känner henne. Och så ska vi jobba med 6 intressenter, 5240 invånare, och satsa på det här. Att växla upp vårt eluttag vid E20 bara för att driva den här 16 ampere handsken, 7000 kronor. Och säg det till teaterföreningen som får 20 000 kronor per år, att vi ska investera 7000 bara för att få el till den här. Så att det finns liksom problem i det här, som ni känner till. En lösning är att involvera intressenter, i det här fallet Hova IF, som gjorde det här för 18 000 kronor och jobbade som seniorkulturutvecklare, guider, värdar och tog emot folk i den här lastbilen. Här ser ni det fina konstverket också av Candice Bright. På många sätt blir det här bra. Jag tror vi fick 400 besökare och sånt där. Slår man ner det per besöksminut, så tror jag vi landar på 100 kronor per person per besöksminut i offentliga medel. Vilket kan vara okej. Lite dyrare än vad operan är. Det är ju 2400 kronor för 3 timmar per besökare ungefär. Men det är jävligt dyrt. Och vi kommer inte in i dem. Tänk att få loss de här resurserna på ett mycket tidigare stadium. Kanske 2 år innan, när de här vänskapsbanden börjar knytas mellan den här gotländska kuratorn, eller gotländska kanske, Stockholm bor hon i, tror jag, och Candice Bright och hennes spännande gallerister. Tänk om vi får vara med i det samtalet på ett roligt sätt. Och jag tror att det är den typen av utmaningar för att få igång en bra samtal med publiken, också så att publiken kan vara med som en intressent i de samtalen. Jag skulle vilja visa Her eller Him istället, som Candice Bright har gjort. Eller vilka verk ska vi välja av Candice Bright? Ska vi jobba med 10 kanske samtidskonstnärer? Ni förstår. Och så här ser den ut. Jättefin. De här 49 pneumatiska som kan fällas ut så här. Men problemet är ju att Västra Götalandsregionen är ju fotvård för oss också. Man räknar ju, men när man ser den här loggan så är det ju inte kultur man tänker på. Och det är också den här typen som ni känner till också, hur vi väljer att liksom se på de här budskapen vi skickar ut. För oss är det självklart att det är en ledande kulturregion, Tjolahåla, men det är ju liksom svårt. Och vem fan är det här liksom? Och sen ser vi också i det här pressmeddelandet, som jag tycker är intressant, så står det med när vi ska jobba med pedagogik och ungdomar, för de gillar det, är bra att jobba med jämställdhet, vilket är bra. Faktor för utveckling enligt ISO 26000. Ju mer jämställt ett samhälle här och ett samtal är, och när vi innoverar intressenter, desto mer utveckling jobbar vi med. Candice Bright är hardcore, asbra feminist. Men problemet är att för att föra med pedagogiska samtalen, så fanns det inget rum i den här specialdesignade lastbilen. Man var tvungen att gå ut, och i oktober vid E20 i sitt taskigt upplyst kommunal parkeringsplats, så är det skitsvårt att föra de här samtalen om strategisk feminism eller samtidskonst eller det här skitfina påkostade verket. Och det är svårt att avslöja dem där, inte avslöja eller delta i dem där, men varför skriver vi så här? Varför gör vi så här? Skit i att prata med ungdomar, de gillar väl inte mer rörlig bild så här. Det är väl massor som kollar på rörlig bild, vi kan prata med alla, men det finns massa idéer i det här. Och läser ni utvärderingen av, som en sociolog gjorde i Växjö, så blir jag jätteförvånad, för det står det att folk kom in och blev helt så här förändrade av mötet med den här konsten. Jag tog med mina kompisar, den här kvinnan som fick avbryta någon middag eller något där, står de. Och när de kom så blir de helt upplysta. Och det är ju ett gammaldags kulturbegrepp. Att konsten är helig, det är ett ljus, det är internationellt, det är kvalitet. Det är liksom inte fotvård, det är liksom... Jag kan bara visa ett bättre exempel. Det vi också försöker involvera just ljudkonst. Ni får jättegärna komma sista helgen i juli. Det började med att det var en hembygdsförening, Gårdsjöbygdens förening, som ville jobba med teater. Det flyttade dit en skådespelare. Vi hade ett kulturstrategiskt uppdrag bland annat med 24 kvadrat som sitter här och 3 andra aktörer. Vi samarbetar också med Very Special Arts som regissör där. Så vi sammanförde de intressenterna, Gårdsjöbygdens samhällsförening som vill förändra den här platsen Gårdsjö, skådespelaren Stefan Sjölund och regissören och dramatikern Hans Sjöberg.
Och det här börjar också växa fram, men också just i samtal med de som bor i Gårdsjö, med de intressenterna som finns i Gullspångs kommun och med andra professionella kulturaktörer. Och det vore jättekul också om Gasfestivalen ville vara med där, att också vi ska göra någon sorts alternativ charterresa från Göteborg, Stockholm, Färgelanda kommun som det ser ut nu. Och också jobba med en sorts liksom uppdaterad Stefan och Christer, där folk får komma till den här platsen. Man får se teater, och runt den här teaterföreställningen som är en utomhusföreställning i fyra akter, varav en scen skrivs av Nomodako tillsammans med den lokala kägelkastarklubben. Och runt det där, när man väl är på plats, så kan man också just ha en liten minifestival. Och Gårdsjöbygden har sagt, för 20 år sedan hade vi en jättebra hemvändardag, kan vi inte ha en till? Så vi håller på liksom och bygger och liksom vrider den där helgen där. Och det finns jättemycket att säga, jag kan bara visa. Nu ska jag sluta prata. Vi ska anställa ungdomar i det här, vilket är bra, vilket också budgettekniskt bra, för det finns massa pengar då för att jobba med ungdomar. Vi har infomöten och den här typen av liksom bilder som ändå kanske funkar på något sätt. Vi har anställt en till professionell skådespelare som varit med i TV, Elisabeth Falk. Och vi har gjort en liten reklamfilm där vi liksom försöker tillsammans med Fia Lindahl Hultebring, som är punkare, nyanställd, 23-åring, vilket är jättebra tror jag också att jobba med. Jag har med mig lite pressmeddelanden här, fyra stycken. Men gå in på Facebook så kan ni kolla där på Gullspångsmodellen. Jag har med mig lite såna här också som är två gamla publikationer. Där Linn Hansén just ett ganska bra och dåligt exempel, men skrev en lång dikt om Gullspångs kommun också. Om ni vill läsa poesi. Men involvera intressenter är väl det jag ska komma till. Och också hitta liksom sätt att prata om det här. Publiken är ju ingen statisk grupp och kommunen är ju inte heller någon vi byråkrater är inte heller en statisk grupp, utan det är ett ömsesidigt lärande som måste till för att driva på utveckling, för att folk ska liksom känna sig delaktiga, eller om vi ska ha ett schysst, jämställt samhälle. Jag har med mig den här också, kommunalpolitik, om ni vill läsa på. För det är också intressant. Ni har två. Tack så mycket. Tack så mycket.